För jag är värd det bästa. Jag är värd att äta god mat. Och jag är värd att kunna unna mig god mat. Och det tycker jag är grymt coolt. Jag valde att gå med i Viktväktarna för att det var dags för mig att investera i mig själv. Kom igång efter sommaren med Viktväktarna Flex. 0 kronor första månaden på viktväktarna.se.